God morgon. Nu är klockan 5:00. Vad är klockan? 5:00. 5:00. 8:00. 5:00. Och kommer 8:00. Vi ska äta frukost. Jag vaknade till nyss. Men... Nu har vi haft kör, men jag fick inte filma. Oj, jag bara, vad fan sa du till mig? Så nu har vi lunch. Så, det är ost och skinksås med pasta. Ja. Munchies! Ja, ja, ja. Yummy, yummy! Så går den rakt in i tejp. Rakt i ögat. Kan ni hjälpa mig? Nej, Jenny. Malin! Jag prankar dig. Nu är jag hemma och nu ska jag göra mellanmål. Eftersom jag klockan är 16:30. Så jag har lite minimat eller något sådär. Så det blir lax, mango, lime och honung. Och det här är typ så här, vad ska man säga, laxsallad eller någonting. Mormor har så här lärt mig att göra det. Så det är supergott. Oh, what the fuck gör de? Nu så sitter jag och pluggar här och Alex is helping me on FaceTime. Hej hej. Det går inte så bra. Så här långt har jag kommit så jag fattar ingenting. Det här har jag kopierat. Jag sitter fortfarande och pluggar. Och snackar med Alex. Vi hjälper varandra. Så här långt har jag kommit. Alltså nu såg det mindre ut. Men det är för att jag har gjort det till mina egna ord. Och sen så har jag fixat lite glass. Eller glass, sorbet. Är det samma sak? Typ sorbet. För jag är ju, det är maxhår i det. Det är maxhår i det. Härligt. Ja. Lite sorbet och vattenmelon. Perf. För att jag kan inte äta vanlig glass. Som inte är laktosfri. För jag är laktosintolerant. För er som inte visste det. Ja, Alex satt ju igår och läskade mig med sin chokladpudding och glass som jag inte kunde äta. Jag kom hit då. No shit, det regnar och typ. This is Sweden and it will always be Sweden. Oh, jag saknar det så mycket. Nu ligger jag i sängen och jag har pluggat. Och nu ska jag måla i min sån här mindfulness-bok. Välkomna på andra tankar. Nej men, det är så här bra relax. Nu är klockan 12:15. Och jag har målat klart i min bok. Alltså vi ser det blev. Så där blev det. Supervint. Nej, jag får göra någon annan för jag orkar inte. Men nu ska jag i alla fall gå och lägga mig för jag är supertrött. Jag sitter och snackar med Hjelmer i telefon. Det har jag gjort i typ 3 timmar.
Men nu ska jag snart gå och lägga mig. God natt.